Fredrik Staland, du är utbildningsansvarig på Skogforsk och här visar ni olika metoder för gallring och hur man sköter sin skog. Ja, precis. Här på mässan så fokuserar vi på att försöka ge handfasta tips till de skogsägare som besöker Elme. Vi visar exempel på röjning, gallring, hyggesfritt skogsbruk och markvattenkartor, skonsamhet i skogsbruket. Vi har jättefina demoytor där vi visar röjning, gallring av gran och tall. Vi visar hur man kan föra om en enskiktad skog till en flerskiktad hyggesfri skog. Och vi visar praktiska tips och tricks för skonsamhet eller skonsam drivning. Och hur ska man tänka som skogsägare när det gäller att gallra? Jag skulle säga att det viktigaste är att tänka på sina egna mål. Vad vill man själv uppnå med sitt skogsbruk? Och vill man ha ett lönsamt skogsbruk, då tror jag det viktigaste tipset är att faktiskt gallra. Att få det gjort i tid och använda gallringsmallar.